Då har vi fruktkonsumtion och ålder. Finns det någon korrelation här mellan ålder och fruktkonsumtion? Och finns det något orsakssamband? Okej. Och det här är ju faktiskt något som jag inte riktigt vet. Men man kan ju gissa. Det kan ju vara så att äldre personer tycker om frukt jättemycket. Men det kan ju också vara så att yngre personer tycker om frukt jättemycket. Och därigenom äter väldigt mycket frukt. Och jag har inte sett någon annan undersökning än att mängden frukt som olika personer äter är väldigt individuellt. Så det mest troliga är att det inte finns någon korrelation alls. Så svar. Troligen. Finns ingen korrelation mellan ålder och fruktkonsumtion. Sådär. Och finns det ingen korrelation så finns det inte heller något orsakssamband.